dagens från Porto Romoga. Japp, nu har vi hamnat här igen och idag är det den 9 januari. Så att vi har haft telefonen helt och hållet och filmandet på is. Ja. Vi har så mycket material så att vi ska hinnas med ut allting också. Så att. Och, vi var i Puerto Rico i 4 nätter också innan. Vi åkte från El Pinello. Där handlade vi på inför 13-dagen där och hela Mercadona var ju soprent. Fanns inte grönsaker någonstans. Löken hade de bara. Lök och citron hade de. Allt annat grönsaker var bortplockade. Så hade de köttdiskarna var helt borta också. Det fanns bara sådana här dyra köttbitar kvar. Typ bakuförpackade oxfilé och sånt där. Så man får ta sig som det kommer. Inget får färas här heller. De har lite leveranser där och spanjorerna firar väl jul på den 6 januari så att de hade rensat alltihop. Och så turister har handlat också. Så var det med det. Så 4 nätter var vi där. Sen åkte vi hit och nu har vi varit här nu i tre nätter. Ja, 3 nätter tror jag vi har varit här. Vi ska vara här ett tag till i alla fall. Vi har precis bytt till toakassett nummer 2 då. Har vi gjort. Så vi klarar oss några dagar till. Sen vet jag inte riktigt vart. Vi måste ha service i alla fall. Vi ska till Tauro va? Tauro måste vi åka till i alla fall och kanske då 1 eller 2 nätter där. Det är ju ingen sån där sexig plats. Men det funkar. Ja, det funkar. Ja, vi tycker den platsen är bra. För att vi är inte så noga. Nej, och restaurangen finns ju nära och där får man ta ut markis och bord och stolar. Och. Jag vill säga här i Puerto Romoga nu att det finns faktiskt folk som tar ut stolar och bord. Vissa, när en börjar så kommer de efter de andra då. Men vi har inte tagit ut någonting än. Nej. Och vi har gått ut med katterna varje dag, en promenad där. Gångbanorna då. Så fort det kommer någon som joggar och sådana grejer, då blir de rädda. Ja. Men det är typiskt dem. Ja, vi tänkte gå ner till Puerto Romoga och äta. Ja. Det får bli en favorit i repris. Restaurang Shanghai. Ja. Jag älskar maten där. Men du skulle ha en hatt också va? Jajamensan, någon solhatt måste jag ha. Jag har inte någonting på huvudet nu. Jag ska köpa någonting här på vägen och hitta någon affär. Så skulle Kasper ha en ny sele. Ja, men de har inga djuraffärer här i Puerto Romoga. Vi googlade på det förut. Det fanns inga djuraffärer tyvärr. Nej, men vi får kolla efter det. Ja. Ja, vi beställde Kina-mat. Ja. Jag såg vi på Kina-restaurang och det var jag tog en kyckling med pikant och jag tog en biff med pikant. Och då frågade vi som medium eller hot eller det svagaste då. Vi tog medium gjorde vi. Det blir nog bäst. Ja, den starka kan vara värd. Ja, börjar pärlas i pannan och man får snyta sig hela tiden. Men vi gillar ju starkt mat annars. Ja. Vi beställde mat i alla fall och det fick bli en pilsner till också. Detta är vår favoritrestaurang här faktiskt. Ja. Alltid varit nöjd här. Det är 3:e gången vi är här nu. Tror jag. Ja, 3:e gången ja. En gång din kompis Linda och Dennis. Så en gång går vi själva några dagar senare. Nu är vi här igen. Kanonmat här. Nu väntar vi på maten. Ja, den maten var pikant kan man säga. Ja, man behöver ingen läppförstoring. Nej, de måste rulla upp helt nu. Och vi tog medium. Ja. Det vi satte en hot, vet du. Jag kunde gärna maten på det då. Nej. Ölen tog slut långt innan maten tog slut. Jag tog lite av hennes också. Hon har åkat allt. Nej. Inget till människor på bordet, ser du. Ja, vi får ta en öl på detta. En öl till. Ja, för det bränns i... Tungan bränns. Och läpparna bränns. Ja. Det känns som man pratar som man har fått en tandläkarbedömning. Nej, inte så starkt var det inte. Nej, man bygger på det hela tiden. Man äter ju mer och mer. Så man bygger på den här styrkan i trycken då. Ja. Jag hittade ingen hatt. Jag stod på hattaffärer på vägen. Men de har samma typ av hattar och de kostar 14 euro då. Jag hittade inte någon som passade. Jag hittade en som formen var bra men det var för litet. Lite? Ja. Den sitter längst upp i huvudet på mig då. De har fått in över... Ja, runt huvudet helt enkelt. Så hade de damhattar och herrhattar blandat och så fick jag fråga henne då. Är det här en damhatt? Är det en damhatt? Är det en herrhatt? Ibland såg jag att det var en damhatt. Alltså sådana här rosetter och skit. Ja. Det ska man inte ha. Nej, men vi hittar nog någon hatt. Vadå? Det kan väl killarna också ha? Ja. Jag har en hatt nu som jag köpt i Peniche. Jag har 2 halmhattar hemma. De är hemma tyvärr. De är sådana. De andas ju bättre då på huvudet.
Den här bruna hatten jag har med mig nu från som jag köpte i Peniche, den är ju den andra ute. Man blir så svettig på huvudet. Ska jag ta... One more beer, please. One more beer. Okej, tack you. Two more beer. Okej. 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 De har gjort det här förr. Ja. Ja, jag skulle behöva gå 4 gånger. Ja. Jag beställer varsin öl till här då. Det behöver vi. Ja, det var ändå starkt. Ja. Men Men det var gott. men vi rekommenderar starkt den här restaurangen faktiskt. Ja. Grand Shanghai heter det. Och humana priser tycker jag. Ja. Det här kostar ju, jag tror det kostar 10,98 det här vi köpte per skalle då, 11 euro då. Sen har de i sig anka som är dyrare, sen har de räkor som är dyrare. Sen har de oxfilé kostar 18 euro eller 19 euro till och med. Ja. Istället för biff då, de oxfilé då. Det är lite dyrare då. Nu äter vi bölen här och sen får se vad vi hittar på. Antagligen går vi sakta hemåt. Ja, just det. Botox heter det. Ja, Neta har fått botox på läpparna nu. Kinesisk pikant eller någonting. Ja, det var riktigt god mat där och nu är vi på väg hem här i... Ja. Vi går på solsidan här nu för nu börjar solen gå ner här nu och den här sidan var lite varmare. Det börjar bli kyligt på kvällarna. Men det är jättehärligt. Jajamensan, visst är det. Vi mötte ett härligt en familj här från Sundsvall då. Och vi pratade om bilåkning i Europa där och de hade åkt överallt med bil då, personbil då. De har varit i Israel några gånger och sånt där. De kom från Sundsvall, gjorde de. En trebarnsfamilj då. Jättetrevliga. Ja, jättetrevliga. Jag hade en bra pratstund med dem där på restaurangen. De satt på bordet bredvid då. Så det blev inte så mycket filmat där inne. Men jag diskuterade med dem och det här, det var så roliga alltså. Sonen var riktigt, han var 4 år och Ali hette han och han var riktigt Emil Lönneberga som våran Emil. Full fart hela tiden. Ja. Nej, men vi går hem här nu och vi tog en kaffe också gjorde vi. Ja, Ja, det var gott var det. det var gott. Ja. Kaffe har vi druckit på 2 dagar nu faktiskt. Nej. Istället för en drink så tog vi en kaffe. Kan man också göra. Ja. Ja, men vi går till katten här nu och klockan är väl 4:30 kanske. Vi har borta kanske 2 timmar, 2,5 timmar någonting. Så får vi se vad vi hittar på härnäst. Om vi hittar på något imorgon eller om vi behöver vilodag imorgon och bara vara i husbilen och kanske gå ut övermorgon istället. Ja. På en sväng igen där nere. Kolla lite grann affärer kanske där nere vid hamnen. Jag vet inte. Det beror inte alltid på Mörka. Ja. Ja, det är en bit ner. Men man kan inte ta taxi hem. Så göra. Ja. Men ni får ha det så bra så länge. Så syns vi snart igen. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ny dag, nya möjligheter i paradiset. Och här ser ni ju den ställplatsen i Puerto de Mogan. Många har efterlyst om information om ställplatser. Jag är ingen Wikipedia egentligen, va? Men det är enda ställplats som finns i Puerto de Mogan. Här ska man parkera sina husbilar i alla fall och det är säkert 100-tal platser. Helt gratis, ingen service mer än soptunna. Och nu är det söndag idag så att det är helt knökat här. Helgerna brukar se ut så här på ställplatserna, helt knökat. Spanjorerna, deras barn har ju ledigt från skolan på lördag, söndag så då åker de ut på sina husbilar då, Kanarieborna. Så att det är lite svårare att få plats, va? Men här får man alltid plats. Nu tänkte vi ta lite promenad till byn igen. Kolla lite sånt som inte vi har sett tidigare. Vi ser vad vi hittar. Och Agneta har gått lite i förväg redan. Jag hade lite grejer i bilen att göra. Hon är 100 meter framför mig. Ja, vi tar en helt annan väg ner nu över. Här på höger sida ligger ju huvudleden ner till Puerto de Mogan då. Det var där vi kommer körandes. Och här på höger sida så har man sån här ravin då. Det är för översvämningar då. Om det blir oväder här. Och där har vi ett lyxhotell då, Radisson. Det ser väldigt fint ut, tycker vi i alla fall. Ja. Och det verkar som att alla balkonger i den är mot gården då. Den innergård där inne med poolar och sånt, pool och sånt där. Lite restauranger och sånt. Jag går på lite grann på satellitbild.
De som bor på den här sidan har morgonsol och de som bor på andra sidan har kvällssol. Vi föredrog alltid morgonsol. Ja. Eftersom vi ville koppla av efter hotellfrukosten på rummet lite grann och sitta på balkongen. Och det var så varmt heller på morgonen. Så vi föredrog alltid morgonsol, gjorde vi. Detta, gå där borta. Det går en väg där uppe. Ja. Det gör det ju. Där uppe går en väg. Åh herregud. Den ska man nog inte testa med husbil i alla fall. Jag tror inte det. Men kanske med personbil. Även det skulle vara läskigt. Ja, det var en annan väg vi tog den här gången och det har faktiskt sol här också. Och vi har gått den här huvudleden hela tiden här borta då, rätt ner. Va? Så att det är en annan väg då. Där borta, längst bort där, det ser var vi står någonstans. Här har vi Radisson då. De hade faktiskt för barnaktivitet med. De har en beachvolleybana där. Beachvolleybollbana och så har de en klätterväg där. Klätterväg där, ja. Häftiga grejer. Sen har de väl basket och... Ja, tennis hade de, vet jag. Ja. Och så pool då på innergården. Ja, det är ett hotell att rekommendera. Men det är långt till havet härifrån. Det är 1,5 kilometer ungefär. Det är längst upp detta ligger då. Hattaffär här. Jag kommer hitta någon hatt som passar. Ja, Neta letar efter någon aftonklänning här också. 10 euro styck kostar de. Lite får man sponsra lokala handlare när man står gratis. Helt så Neta. Jo då. Ja. Jag hittade en hatt också. Den är också. Vad tror du den? Eller ska jag ta den gröna? Jag vet inte. Försäljaren stod bakom nacken och på så här och kollade statistiken. Nej. Han visade mig en spegel gjorde han och hatten passar perfekt. Grön eller vit? Eller blå? Då är den gröna va? Jag tar den gröna så får jag väl banta. Inte banta men... Blir slankare och viljan. Äta rätt. Ja, precis. Mindre mojito. Ja, jag vet inte. Ja, Ja, mindre socker. ja precis. Ja, men vi tar den och så hatten så går vi nu betala. Ja. The cowboy is back. Nej, den är halvhatt. Jag hittade en halvhatt som ser ut som cowboyhatt och lite längre ut på kanten här då. Och vi tar sån här av här. Så skydda öronen med. Ja. Får man göra. Det var fina små gränder. Vi hittar en liten småbutiker men vi går vidare här. Gör vi. Ja. Jag är på ett Remogas Chinatown nu. Ja. Det var sådana kinabutiker överallt där kineser med egen av och de var ganska billigt. Jag köpte den där gröna klänningen och köpte den här cowboyhatten som passar mig perfekt då. Och sen är vi vid stranden nu här då. Och vi hittar ett vattenhål här. Ja. Det måste vi ta. Innan vi går vidare till här till gränderna där till vad blir det? Österut va? Ja det blir det. När man kommit ner från uppifrån ställplatsen ner till stranden så drar vi till höger gör vi. Kolla lite grann vad vi hittar där. Ja. Ja, här kommer ölen in och det ser väldigt gott ut. Vi fick en liten skål med oliver också, 2 tandpetare. Inte helt fel. Nej. Lite salt i det här vädret behöver. Ja. Ja, nu sveper vi ölen och går vidare sen. Kippis. Kippis. Och den ölen satt som ett smäck. Ja, det gjorde den. Och nu ser vi en gränd här bakom. Vi går över bron här precis och tänkte gå in i de här gränderna lite grann och titta. Vi kan se något intressant där inne. Jag vet aldrig vad som finns bakom nästa hörn. Nej. Så. Nej, vi går vidare. Då något nästa. Titta. Mirador Viewpoint. Utsiktsplats. Ja. Vi går dit. Bilarna Dit visar går sig. Ja, där kan gränder. Kolla. Ja. Inga husbilar här då. Inte små mopeder och cyklar det går ut. Inte ens elspark. Ja, vi... Nu sitter vi här. Vad mysigt ja. Sånt här har inte vi sett innan. Här. Vi går i detta hållet. Cirka 1,30-1,40 brett kanske. Uppåt går det. Raska på. Ja, vägen är rätt i alla fall. Och sen skylt till. Uppåt går det alla fall. Men det är...
Det är inte sol hela tiden i alla fall, lite skugga också. Mirador Viewpoint. Nu är det lång trappa här. Lite kalorier måste vi bränna, eller hur? Ja. Ja, upp och går det bara. Ja, och nu ser vi vattnet också. Vad mysigt. Ja, härliga små gränder här uppe. Ja. Jag undrar vilka vi har kvar, hälften. Eller vad tror ni? Ja, det var 300 meter från restaurangen och satt och tog en öl. 300 meter kan kännas 3 kilometer. Man går uppåt så här. Det är Ja, lättare att gå ner för. ja det blir nog. Tror du det? Ja, Ja, man behöver lyfta på fötterna och flytta sig framåt ett steg. ja men det är Räcken där. Ja. räcken. Ja, vi tog en liten vilopaus här på en stenbänk. Kanske har en tredjedel kvar ungefär. Ja, men vi har så dålig kondition. Det tror jag. Va? Åh. Ryggen är blöt i alla fall. Det är varmt. Ja, varmt mellan stenarna här. Men det var det här vi ville ha. Värme. Ja, Så är det. då mår lederna mycket bättre. Ja, precis. Ja. Men vi vandrar vidare här snart. Den här massan med folk har kommit ner där uppe. Det är mycket folk vid utsiktsplatsen antagligen. De har kommit ner. Jag hör steg i trappan hela tiden bakom. Yes. Nu ser vi målet inom synhåll. Det är bara 188 trappsteg kvar typ. Och här ser man en liten bit i alla fall och jag har inte riktigt upp än och Agneta kapitulerar där och lite höjdrädd. Det gör mig också. Men jag går upp till sista biten med. Ja, så här ser det ut här uppifrån. Här vid hamnen. Puerto Rico. Där är sandstranden. Taurito ligger där och där borta ligger Puerto Rico skulle jag tro där borta. Sandstranden. Här i centrum och där borta har vi det gula hotellet vi passerar alltid och bakom krönet där borta har vi ställplats. Det är ganska högt upp det här. Massor med fina båtar ute med. Agneta hade ont i benet där hon har gått så många trappor nu så att höger knä som krånglar lite. Så väntar lite där nere och vila så vi kommer ner också. Nu är vi på trygg mark igen. Ja, det var många trappsteg. När vi kom ner där uppifrån så mötte vi många äldre där och de sa bara hur långt är det kvar, hur långt är det kvar? Man är så pisseblöt. Det är bara för det är så varmt. Ja, det var varmt i gränderna där solen gassade på men vissa ställen var lite skugga också. Det var värt ett besök där uppe i alla fall. Ja. Vi såg hela allt där då. Yes. Jag har upplevt det också. Ja. Och vi har också fått uppleva det i våra film. Vi är på stranden här igen. På ett av de Mogan och det är hela sandstranden är så tjockt befolkning ser här bakom. Helt tjockt är det. Så, nu vandrar vi vidare här. Yes. Hemåt hoppas jag. Ja, nu hittar ni en sån här affär här som är typiskt inkastaraffär för kvinnor. Parfymaffär. Rituals, det är bra smaker det, eller dofter. Ja, då blir det parfymaffär var det jag. Ja. 55 euro fattigare. Vi köpte 2 saker och köpte en sak. Köpte solskyddsfaktor 30, hit säger det till båda. Jag gör det till båda. Jag köpte en ritual och jag köpte någon kanadisk doft där då till mig då. Hon tycker att det luktar för mycket svett. Ja. Men vi är bara 20 meter på vår favoritrestaurang. Grand Shanghai, så vi går in där och tar en middag nu då, sen går vi hem. Ja. Vi filmar lite rätt som vi har filmat det så många gånger nu. Ja, det gör vi. Vi tar lite en paus från Yes. YouTube i en timme ungefär. Ja. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ja, nu är vi ute med katterna. Japp, det här har ni efterlyst. Här är Kasper och då är Kiss, men Kiss gömmer sig i buskarna där. Ja. Ja. Vi är tillbaka på ett av Mogan i alla fall nu. Vi har varit iväg en liten sväng i Tauro. Vi var tvungna att serva bilen. Lite granna. Jo, rullar hon runt här han. Han får vara här borta, han går inte med kameran annars. Så. Vi ser hur lätt det är att filma med katter samtidigt. Vi servade bilen i Tauro, var tvungna att göra det. Tömma toaletter, fylla på vatten, spillvatten. Bägge toakassetter tömdes vi. Och vi tog en härlig tapas där också på Vista Mar. Ja. Det var jättegott var det. Den här är helt sjövild den här lilla nu.
Titta, den trasslar in sig hela tiden. Helt ovetet att kameran finns där borta. Ja. Vi kanske skulle byta koppel. Jag vet inte. Så. Nu. Så, Ja, titta. Säg omelett i kameran. Ja, idag är det den 15 januari. Så vi har tagit fram i kameran speciellt mycket i januari månad. nej. Det är för att det ska komma ikapp med våra filmer. Det är det. Nu är det tassligt här, ser du här. Och det här med vilskap, ta på den lite. Jag kan ta henne. Ja, jag kan ta den då. Ja, de är inte samarbetsvilliga precis. Att gå med kameran i handen, det går inte heller. Nej. Det är lite jobbigt. Vad tittar du på nu då? Kom hit och så får du be kameran lite. Kom, Kasper. Kom. Kom. Så. Nu är Kasper med kameran igen, tror jag. Så. Så. Det är så här varje gång vi går ut med dem faktiskt. De är lite... drar åt varsitt håll och håller på. Ja, det är ju inte naturligt för dem. Nej. Och nu får de inte springa fritt, för då har de varit 100 meter bort och de når till kameran dit. Så. Kan du sluta och gå så zigzag hela tiden? Vi tog upp kameran här igen och nu får de gå lite dit de vill. Men du ser det bara katterna, inte oss, men det gör inget. Nej, de är så vana att se oss. Jo, Magneta får ni se, där är hon. Ja, här brukar de ligga still i alla fall. I skugga givetvis. Ja. Och plattorna är ganska kalla där, tror jag, för i skugga. Hur varmt är det idag, tror du? Ja, 23 lovar de. Vi får se. I solen är det riktigt varmt, men nu står jag i skugga här under ett träd. Precis. Kasper, kan du titta fram så tittarna får se det också? Titta, där är du. Ja, och där står vi parkerade och det är inte ens halvfullt här idag, det är en torsdag då. Men imorgon är det fredag, på lördag är det knökat här. Nu kan vi visa dem lite grann. Ja, det syns här att det är ganska mycket platser lediga. Det finns mycket platser här nu. Men på fredag kommer spanjorerna hit då till de här ställplatserna då. Den här platsen ligger alltså längst upp i Puerto de Mogan. Precis vid fotbollsplan då, det är lätt att hitta. Ja, nu ligger de där bakom eller under och rullar sig. Gulliga små katter. Ja, vad hade vi gjort om vi inte haft katterna med oss? Ja, de är verkligen ett Sällskap. sällskapsdjur. Ja. Ja. Familjemedlemmar är det. Ja, det är det. En sån kommentar fick vi också här ett tag sedan. Jag kommer inte ihåg var jag fick det. Någonstans på Facebook, Instagram eller YouTube. Att vi ska inte kalla dem för familjemedlemmar. Det är barn och barnbarn som är familjemedlemmar. Det här är husdjur. Nej, det här är familjemedlemmar. Det är vår närmaste familj just nu när vi är på resande fot. De ska behandlas som familjemedlemmar. Ja. Ja, de behöver lika mycket kärlek som människor. Om inte mer. De kan inte öppna kylskåpet själva och ta mat. Precis. De kan inte prata. Katter kan visst prata. De pratar med mig. Ja, lite förstår man vad de menar. Vi har lärt oss lite kattspråk har vi gjort. Jo, det har man ju. Ja, när Kissy går och krafsar i skåpet under min säng, då vill hon ha mat. Ja. Fast hon har torrmat, men då är färskmaten, skålen kanske lite torr och sådär, eller hon inte har det mer, utan då får hon lägga på nytt. Och då arkiverar vi det gamla maten där i en liten påse och lägger i frysen. Och hon tycker om att vara där. Ja, i skåpet också. Spännande. Ja, öppnar det skåpet ibland så går hon in där och lägger sig där inne. Så tar vi den här frysbollen från kylskåpet sen ibland då och lägger här ute till katterna då. Vildkatter kommer då. Så får de ha något att tugga på. De äter ju inte upp det på en gång för det är ju is. Så. Den här har inte lärt sig att backa ur än, men snart är det nog dags. Jag sitter ganska löst på Kasper i alla fall, kopplet. För att han är inte så bångstyr igen att backa ur. Men Kissy kan det knepet. Det tar en sekund så är Houdini lös. Så, Jag släpper det. ja, ingen fara. Ja, nu är inte Kasper hållen längre. Nu är Kasper lös. Nu är han lös. Ja. Man ska kunna släppa Kissy lös också. Hon springer ingenstans. Nej. Hon bara traskar och knallar iväg sakta. Nej. Han var rädd för mig. Hon satte mig rätt. Där han går under den bilen här. Nej, det gör Ja, han inte för jag stoppar han där. Så, Kasper lille.
Ska vi... Jag vet inte vad han hittade för något. Spotta ut det vad det var för något. Nej, han tuggar på något. Det kan ju vara en... men det Han svalde det. Det är kanske ett djur. Ja, Kanske var en fluga. det är dumt att låta han äta. Ja, jag såg inte... På såna här fjädrar och sånt. Ja, det gillar han. Han gillar fjädrar från duvor. Det tuggar han på. Men det är nog inte bra. Det kan vara sjukdomar. Nej, nu ska han iväg igen. Freedom living, vårt liv och vår frihet på vägen mot solen. Ja, det var den 20 januari idag. Och vi Ja. har strålande väder. Ja, det har vi. Och vi befinner oss på ett Mågan igen. Vi har varit här en vecka nu utan att ha haft kameror framme. Vi har jobbat med de här katterna då, men det kommer i separat film senare. Och all information finns på ett Instagram, Agneta_Marco, och våran Facebook-sida då, som har samma namn som kanalen. Där lägger vi ut det här med kattinformation då, hur insamlingen gått och så. Och nu ska vi gå ner och ta en sväng. Ja, Ja, vi var iväg ett par dagar också. 2 nätter va? Vi var i Tauro där och servade bilen och det filmade vi inte. Och sen servade vi oss själva. tog vi en tapasmiddag där i restaurangen på kvällen. Så Ja. det har varit mycket att kameran har varit ner om man säger så. Ja, Jag har jobbat mest med katterna i januari månad har vi gjort. tyvärr. Men Ja, det gick med blös också. Och senast vi filmade så var det när vi gick med katterna här och det var nästan 10 dagar sedan va? Ja. Något sånt. Men katterna brinner här inne för oss. Ja, det gör de. Men vi har inte bara katter på vår kanal. Nej, det är oss också. Ja, det handlar ju om allt möjligt. Ja, vårt liv och vår frihet ska det handla om. Ja, Det är det viktigaste. ja. Inte bara husbilstugg. Nej, det är inte. Det var ett sätt att leva. När vi går ner det här nu till... Men vi talar ju om, givetvis, var vi är någonstans och ställplatserna och ja, Ja, det precis. tillhör ju. Ja, var vi befinner oss just Ja. tillfället. Ja, men vi traskar neråt här nu. Det är 1,6 kilometer ner dit. Du ska till en butik igen. Ja, Ja, den här sminkaffären som håller frälst i. Dit ska vi gå in igen. Kolla lite. ja, Vi mötte ju 2 norrmän på Kina-restaurang för några veckor sedan också. Vi hade en jädra lång pratstund med dem. ja. Ett pensionärspar och de hade haft bobil i 7 år och åkt runt i Europa det här då. De tyckte det var billigare att hyra lägenhet här och bo istället för att bo i en husbil. Ja, De är här 5 månader om året i Mågan då. Jag är inte 100 på om de här, han menade Gordial, vad heter det? Mågan Valle. Istället, han sa att han såg ställplatsen därifrån, han sa att det var röda och gula. Och de betalade 80 euro natten. ja, Och sa att då slipper han tömma toaletter och hämta vatten och grejer som finns på rummet. Så. ja. Och vad blir det i månaden? Gånger 30. Det är 2400 euro i månaden. Han sa det är 100 000, sa han, kronor då. Bo här i 4 månader då. Och vad kostar det att ha en husbil? Inte bara resa, sa han då, utan det var även det här med service. Om det är nyare husbil så är värdeminskningen ganska mycket per år, det är det ju. Men då är man ju på samma ställe hela tiden. Ja. Man kan ju ta kolbussen hit och dit, men man har en fast punkt hela tiden då. Det är ett alternativ om man inte vill köpa något här nere och hyra då. Men vi tyckte det var saftigt med 24 000 i månaden att hyra något. Det tyckte vi att det var. Man kan bo billigare. Kanske. Jag har hört siffror på 900 euro. Har jag hört siffror på, vad kan det bli? Strax över 11 000 någonting har jag hört. Men det är i alla fall ett alternativ för den som vill. Sen vet om det där är hotellverksamhet, det står apartment står det också då, va? Så att det kan vara lägenhetshotell. Va? Så att jag vet inte om rumservice ingår att de städar och så. Nej. Det borde det göra, att de byter lakan och täcken och sånt. Ja, jag vet inte. Nej, jag har ingen aning. Men vi ska luska reda på lite saker och ting till vårt eget framtid. Ska vi göra. Ja, men vi har i alla fall kommit en liten bit ner från ställplatsen i alla fall. Och vi fortsätter att gå här på innebanan om man säger så. Ja, Istället för utebanan som vi gjorde sist. Ja, här är ju den långa raksträckan då. Här börjar marknaden då på fredagar då. Och det går hela vägen till hamnen. Cirka 2 kilometer långt. Och här ligger Superdino då. Det är 600 meter från våran ställplats. Superdino. Den heter Superdino men ingen superbillig affär.
var det Nej. inte. De hade svensk Felix smörgåsgurka där inne. Den lilla glasburken. 4,20 kostar den. Så på ett andra ställe har de Kalles kaviar på 7,40. Och så har vi ett första shoppingcentret där framme, ser ni här. Precis. Det ligger där. Och det är lite... apoteket ligger där. Det ligger bankomat och allt möjligt. Barer där uppe på övervåningen. Sen är det lite tomt ett tag där och sen kommer centrum där nere som ni ser. Spar ligger där också. Ja, Spar ligger längre ner då. En liten bit till. Efter Kina-butik ligger Spar. Men det är mycket mindre folk nu än vad det var när vi var här över jul och nyår. Det ligger väl här. Ja, eller ja, Här ligger väl Spar här. Superdino. Ja, Superdino. och Dino då. Ja, lilla dinosaurien där uppe. Ja, just det. Ja, ja. Nej, jul och nyår var inte vi här va, men det var mycket mer folk då i Men december. man var det. handlar mat där. Japp. Man tar hissen ner och hissen upp. Om man vill. Japp. Eller ska man ta trapporna Ja. om man vill ha lite motion? Här är ju lite modebutiker då här. Det är första köpcentret från ställplatsen och norra delen på Puerto de Moga. Och där har vi ätit pizza en gång. Där. Det gick ju ner, gjorde ni ju. En tonfiskpizza. Och ja, här var också en euromaskin. ATM eller euromaskin. Man tar ut cash om man vill. Kursen är inte så bra. 12,70 betalar jag Ja. för en tusenlapp. Eller 100-lapp, 100 euro. Nej, det var ju lite vansinnigt tyckte jag. Och där är nästa ATM-maskin där då. Och här har de basarer lite grann och lite små butiker. Vi brukar kalla dem för kineser de här, för det är, alla kineser äger de här. Nästan asiater är det som äger de här. Apotek finns här. Här är märkesbutik för Calvin Klein, Sunny Sports Fashion, solglasögon och allt möjligt. Och på övervåningen där har de ju Steakhouse, Deckmix, Fresh Fries, Pizza, Pasta, Spanish Paella, restaurang där uppe som inte är öppet just nu. Inte än, ska öppna senare idag. Här har de klockbutik. På höger sida, där. Det är inga piratkopior, det är inga basarklockor det där, utan det är äkta klockor. Det gäller att se skillnad på de butikerna, eller hur? Ja, visst. Om man går till en basar så vet man att det är bluff. Här är modebutik. Här är en presentbutik då. Vykort säljer de också. Är det någon av er som skickar vykort idag? Det var nog många år sedan man gjorde det. Nej, inte till min mamma. Ja, din mamma brukar få ett kort. Jag köper ett kort på hemvägen sen och skickar till din mamma. Livesport. Ja, livesport. Sportbar där uppe. Dit upp ska man gå när något Champions League-möte mellan något tyskt och något engelskt lag har. Så sitter engelsmän och tyskar på samma bar. Då ska man på sig skottsäker väst. Ja, ja. Och här har vi köper ett vykort tjej till mamma. Ja. Hon är ju den äldre generationen så gillar sånt. Ja. Här är parfymer, tobaksaffär och allt möjligt. Och här har de inte byggt någonting än. Här är ett område som är helt tomt då. Ska antagligen byggas här med. Jag tänka något annat. De ställer bilarna här. Och bakom det. När de har... Marknad där borta i grusplan som är. Ja, Där kommer bilarna att ställa sig fullt med skåpbilar. när det är marknad här. Ja. Men här kommer de nog bygga också något, jag tror det. Det finns ju plats att bygga. Nästa gång vi kommer hit nästa år kanske det finns massa hus här redan. Ja, Men det går inte fort här nere. Manana brukar man säga. man gärna. Ja. Ja, vi går vidare. Ja, det här hotellet heter också Cordial, men inte Cordial Resort heter det här då. Det där borta var apartments, de där röda där borta. Det är samma ägare hela bunten här, alltså hela vägen. Och här är det lyx. Kanske det här norrmannen bodde, 80 euro natt. Det kostar nog fan mer det. Det är riktigt mysigt det här. De har riktigt fin trädgård där. Ni ser ju. Kolla vad vackert, titta. Det är skitvackert. Restaurang Los Guaires ligger där. Ja, där kan man också äta nätt om man vill. Jag visste inte om restaurang där. Vi har gått här förbi så jävla många gånger. Ja. Men där är nog vårdad klädsel skulle jag tro. Ja. Det kommer ut in i de här shortsen och den här bruna klänningen som vi har. Du kanske kommer in men inte jag. Nej, jo, du kommer in. Du är fin. Nej, men fan får visa benen vet du, på Ja, restaurang. men du kan fälla ner dem. De har gått dit i anklarna. Ja, nej.
Ja. Lite blåsigt idag va? Man får hålla i hatten. Ja, där har vi lite sån här kanarisk bebyggelse. Det där tror jag inte är någon hotellverksamhet där borta. Det ser ut så. Kanske lokalbefolkning som bor här nere. Och så kanske det finns andra européer som äger lägenhet där bostad. Som har hyrt den eller köpt den. De är i alla fall betydligt billigare, skulle jag tro. Men säkert 200-300 000 euro ändå. Ja, det är också. Ja, där har vi bilden på köpcentrat. Ja. Ja, här har vi en del av det här Cordial Spa Resort. Här har de ju också balkonger på den här sidan, men de ligger i skugga. Men de kan ha balkonger på båda sidor, men det är ett mycket. Jävla vackert. Det är väldigt lummigt och fint område. Ja, ni ser ju själva vad vackert. Fina gröna oaser där inne. Det här med Cordial hotellet här. Där kan man tänka sig bo en längre period. Nu närmar vi oss Kina-restaurangen. Ja, det är det gula där borta Ja, på höger sida. och det är inte speciellt långt till dit vi ska. Nej, 300 meter kvar kanske. Vad fin grönska här också. Någon som nämnde, inga gräsmattor i Gran Canaria. Och inte det konstgräs, det är i alla fall det är riktigt gräs. Ja, Japp. Med ett bevattningssystem är det. Helt klart. Ja. Här är det lite mer liv nu. då har vi tagit den långa vägen ner och det fläktar ju gott. Japp, hatten har bara flugit av en gång i motvind. Ja, alla turister och Gran Canaria får som en flint. Ja. Men vi ser den där butiken här borta. Vet du vad den heter? Är det den? Det är den, Look. tror jag vet inte. Ja, eller så är det den som är bredvid där Unborn någonting. Vi kollar vilka någon tror det är. Vi går in där. Det är ett ärende där inne. Ja. Ja, nu hittar vi butiken. Fond Grube heter den. Grube. Dit in går vi. Ja, den här har jag köpt i Nios i Frankrike. Och den är jättebra. Ja, och den ska vi gå in och fråga om de har den här. Ja, det är någon täckande något. Den. Ja. Ni kvinnor ska ha allt. Ja, Självklart. klart. Jag bara får min öl så jag är nöjd. Ja, det blir bra service i alla fall. 3 stycken tjejer kom fram här direkt och började hjälpa oss. Här går det undan och de jämför färger och sånt. Ja, det blir ommålad här lite grann. Är du nöjd? Yes. Ja, det blir bra. Ja. Nu har jag fått mitt godis utav världens bästa man. Han är bara min. Ja, 840 riksdaler. Du fick köpa en borste nattkräm kom du på sen. Och så den här brunkrämen då. Ja. Det täckande då. Det är svårt att förstå dem. För de pratar ju bara spanska eller på så här, nästan. Ja, precis. Och vilken jävla service vi hade. Vilken service, ja. Det var fullt med kunder ändå. 3 stycken och hjälpte oss hela tiden där. De sminkade också lite grann där med testa på ansiktet och grejer. Och tvättade bort och så gjorde de nytt igen. Och ja. Jag är bara glad om att få min pilsner. Och jag är nöjd. Men vi tar det sen. Vi går och kollar lite grann vad vi ska göra här nu. Ja, jag tog en öl här och vad tog du, Netta? Och en färskpressad apelsinjuice. Ja, ingen alkohol. Nej. Det är helt gott det också. Ja. Vi köpte ju sån här juice på Superdino igår, färskpressad juice då. Kostar 3,80 för en liter. Sån där som man har hemma i Sverige också. Automater som pressar ner apelsiner i flaska. Och det kör vi ganska ofta med. Ja, det gör det. Ja. En sån här kostar inte mer än en öl. En liter juice. Färskpressad apelsinjuice. Den svept i oss hela i morse. Ibland när vi handlar så handlar vi en sån och lägger i kylen. Så morgon tar vi hela till frukost. Det blir en halv liter var. Det är gött, det är det. Det är det. Ja, det var den bedömningen det. Ja, Ja. det var väl gott med färskpressad juice. Ja. Juicen var 50 cent dyrare än ölen. Ja. Men den var god. Ja, den var god. Fick en isbit och lite apelsin i och sånt där. Också apelsinskiva. Ja. Väldigt gott med färskpressad juice i det. Ja, vi befinner oss här nu på andra sidan bron om man säger så här nere i Quatremoga. Och vi tänkte ta detta området här nu. Det är hela bebyggelsen här som är mot hamnen och det här då.
Kolla lite vad som vi hittar där inne. Det kan vara intressant. Här har vi aldrig varit. Nej. Nej, massa småbutiker och sånt där och restauranger. Jättemysiga restauranger här är det. Hitta Ja. där. Hitta där. Jättemysigt. Ja, herregud. Tänk på att vi gör detta nu och vi kan vara här så länge. Ja. Alltså man kan åka hit på en charterresa 14 dagar. Kan man göra. Och det är ett ställe att rekommendera på ett Remoga. Ja, det är det. Verkligen. De husbilen hit är lite vanskligare, va? Men då kan man vara borta här nere i 5 månader istället. Eller man kan flyga och vara borta 5 månader också. Men då får man hyra Ja, det något. kan man ju göra. Då får man hyra något i så fall. Ja. Men vi går vidare här Eller inne. sova på hotell. Ja, hotell ja. Ja, hotell. Ja. Lyfta på läder och betala. Ja. Ja. Ja, så här ser det ut här inne. Lite små butiker överallt och jättefina gränder är det ju. Här har vi en liten gränd. Och det är annat där än utsiktsplatsen. Höger eller vänster? Rakt fram eller höger? Rakt fram. Ja, det är... Sen är det hus där borta. Vi kanske tar andra vägen tillbaka. Gå framåt här och kolla lite. Här har lite kläder och sånt. Jättevackra grejer. Ja, Gneta var inte sen att hugga direkt. Men det är väl barn, va? Tänkte på storleken eller? Men de här kanske? Men de där med... Vad heter det? Flänsar sånt där. De är snygga de är. Den turkos och den bruna. Det finns andra färger också. 5 euro kostar den. Tänk när man blir smal. Ja, Ja. finns svart också. Om du vill se lite vild ut. Men det är väl fint. Hur har det svarta det ser lite vild ut? Ja. Man ser ju smalare ut. Det kostar 15. Nej, 15 euro kostar de, inte 5. 15 euro kostar de. De såg fel, såg ut detta. Ja, då är det du som visar mig. Ja, men de är ju snygga. En turko... Du får hjälpa mig. Ah, Du får hjälpa mig. köpa dig. Kolla. Men är de inte lite väl korta? Jag vet inte. Vad sa vi in det här? Ska du ha den svarta eller? Nu ska du ha en annan färg. Ljusare kanske. Om du ska ha någon alltså. Vi får kolla på storleken på dem också på göra. Där hittar en kjol också. Du vill ha lite längre eller? Ja, lite längre vill jag Ja, du är ha. inte 20 längre. Nej. Man kan ju hålla det kortare lite, va? Men de här kan vara lite väl korta, va? Ja, precis. Var den här snygg? Ja. Skriv i kommentarerna. 17 euro. Det är som hittat. Det var jävligt snygg faktiskt. Det var då... Men du är genomskinlig. Nej. Det är en sån här också. Jaha, är det sån där? Ja, det är mellan där ja. Ja. Ja, jag tror det var... Sån. Ja, okej, mellan där ja. Ja, så Jag man tror man är- såg igenom ögonen där. Nej. Sån tur hade inte jag. Har jag någon tröja som spelar någon roll? Ja, du är säkert hemma. Du hittar säkert något hemma. Du har ganska mycket blusar med det. Ja, men jag har väl inga såna i den här färgen, va? Jo, det har jag kanske. Ja, du får fortsätta leta. Nu klättrar Neta in här. Det är så dumt, va? För de har inga såna här... De brukar inte ha såna här Vad är det för storlek? storlek. Nej, men man kan få titta på då. Ja, Den här kommer jag väl in. ja dit upp nådde du Neta, men här, i bilen nådde inte upp till skåpen i husbilen. Nej. Men det är en skillnad detta då, va? När du hittar något du gillar. Då anstränger man sig lite extra. Sådana byxor köpte i Finland, Ja, det har typ. jag. Nej. Nej, inte med hjärtan på. Nej, inte med hjärtan på. Ja, men ska du ha den vita då? Ja. Håll dem nu, ska vi se om det passar. Lite det fint. Ja. Du får det av mig. Åh, I vad love you. snäll du är. Okej. Puss, puss. Puss, puss. Vilka tycker du? Jag vet inte. De gröna är snygga. Du har ju rosa hemma redan. Vi köpte i Finland. Ja. Ta de gröna. Fan, du kommer ruinera mig, Netta. Okej. Ja. Men jag väntar på belöningen sen. Och vad är det för något? Du vill inte veta.
Nu fick jag min lilla väska också. Ja, det var en som kommenterade. En väska mer eller mindre kan man aldrig ha fel av, eller hur? Nej. Det finns alltid plats för väska till olika evenemang. Du fick en lagom storlek också. Precis. Och det finns en axelrem i den också. Ja. Inne där såg vi. Sen är det där hon håller på med den nu. Ja, ja. Så att man kan få lite annat mojs i där. Ja, När vi bara är på vanlig promenad. precis. Ja. Kvinnor. Ja, vi fick ett tips om det här stället också att vi ska filma. Och vi ångrar inte det. Nej. Så mycket restauranger alltså, här på strandpromenaden. Jättefin båt här bakom. Det är restaurang efter restaurang och det doftar så gott. Så. Ja, men så var det shoppingen där inne då, bland i gränderna då. Och vad ska vi gå nu? Jag vet inte. Vi går ner en bit bakåt lite grann så kollar vi vad som finns med där borta. Okej. Kanske vi tar någon matbit, vet inte jag. Men jag tror att vi ska köpa med oss en kyckling hem tror jag. Det tror jag också faktiskt. Ja, de hade grillat kyckling på vägen där. Vid Shanghai-restaurangen. Ja. Vi köper en helgrillad kyckling, så gör vi en sallad till. Ja. Så kan katterna också få lite kyckling, för de äter ju kyckling. Köttet. Köttet, inte skinnet. Köttet. Då får de äta lite grann. Ja. Det här vackert kan man ha det. Hela tiden. Och vi njuter av vårat freedom living. Ja. Man lever bara. Varje dag. Ja. Ja, här är lite torg då. Och restaurang. Och tjockt med folk. Och inte ett moln på himlen. Nej, härligt. Livet leker. Ja, vad tycker du, Eta? Vill du bo här nu plötsligt? Ja, Ska vi kolla till bostad här? de är nog dyra här. Ja, det är de nog. Här är gränder då och här finns bara bostäder på detta hållet då. Vi kommer upp ett kvarter här från stranden då. Vad finns? Nej. Restaurangen var där då. Alltså, jag ljuger inte om att säga att det var 30 restauranger alltså. Nej. Jag visste inte att det var så stort här nere på Puerto Mogan. Med strandpromenaden. Men görmysig var den. Jag tycker det var vackrare än Las Americas sen vi gick där. Ja. Alltid var så kompakt här. Ja. Inte helt fel bok så här. Nej. Lyssna. Helt tyst. Vi är bara 50 meter från stranden där, uppe på hamnen. Nu är det helt tyst. Slipper med sorglet då. Ja, nu har vi gjort den här lilla rundan idag. Ställen vi har varit här nere tycker jag faktiskt Puerto Mogan är bäst hittills. Ja. På de ställen vi har stått på 5 ställen här nere. Och att inte vi har åkt till norra delen av ön än, det är att det är dåligt väder helt enkelt av och till där uppe hela tiden och blåsigt. Vi betalar ju för solen och det har vi gjort. Och varför i alla hotell här längst in i söder, alla hotellkomplex och det här. För det är solsäkraste sidan då. Så vi får nöja oss med detta. Vi kanske tar en runda dit uppe med högst troligt att inte vi gör det till norra sidan då. Det är inte mer än 5-6 mil att åka dit. Men det är höga vågor och när det kommer oväder in så är det där uppe det drabbas först. Ja. Jag såg nu senast idag såg jag bilder från fjällen då, eller bergen där uppe då. Och det hade regnat rejält då, så att det var ju forsade över vägar och grejer. Och det var 2,8 grader på 1000 meters höjd. Så bergturen lockar inte heller så mycket. Nej. Då kan man lika gärna klättra i bergen i Kungshamn då. Det är lika varmt där. Jag säga. Vi finns på Instagram, Agneta och Marco. Agneta_Marco. Kommentera gärna kanalen. Du skickar en tumme upp. Tumme upp. Ja. Och sen har vi en Facebooks kanal också som heter Facebook-sida Agneta Marco Freedom Living, samma som kanalnamnet. Sen har vi en Amazon-shop med som inte vi är så aktiva idag. Men vi får in några kronor där varje månad på in. Och vi är väldigt tacksamma om ni går in på våra länk där under kanalnamnet och går in och kollar på våra prylar, vad vi gillar för grejer. Ja. Vi är inte prylsjuka så vi köper väldigt lite sånt där lullull som inte vi behöver. Vi tänker både 1 och 2 gånger när vi behöver något. Ja. Det gör vi. Och så får kanalen några kronor om ni hittar något roligt där. Om ni går in på våra länk och så går ni vidare där och köper grejer, va? Så får vi provisionen, men ni betalar samma peng som alla andra. Det blir inte många kronor. Det kan bli en 500 om året kanske på vår Amazon-shop. Men det är alltid något. Ja. Ja, tackar vi jättemycket för i så fall. Och så viktigt så att glöm inte att prenumerera på vår kanal för det kommer filmer för den här resan. Och klicka gärna klockikonen där med så får ni aviseringar också så missar ni ingenting och det är helt Gratis. just det, gratis är gott.
kostar inget att prenumerera. Alltså. Ja, nu går vi till kycklingen. Och det gör vi. Köper den, går hem till katterna. Så hörs vi senare. Ja. Adios. Ha nu ett trevligt.